Hur känns det? Det känns kanon. Jag tror det var ganska enkelt direkt. Mm. Gris, kål, svamp, vit pizza. Det går inte att koka en god tomatsås på 30 minuter. Det är ditt trumf, du. Ja, jag tycker det någonstans. Jag tror jag har en bra chans att gå vidare. Det skulle vara konstigt om jag inte gör det, faktiskt. Så självsäker jag. Det går historia om när jag var liten att det första jag gjorde, jag fick en påse bilar och så hade jag en kastrull och smälte ihop allting till en gegga. Sen var det jättegott. Det var så det började, tror jag. Sen brände jag handen på spisen också så jag fick en jättestor blåsa som katten rev hål på sen. Så jag är van vid smärta liksom. Det biter inte på mig. Min roll i det hela är liksom försök och matsal och jobba tillsammans. Jag är även någon form av gastronomisk ledare. Salt och peppar! Fisk ska smaka fisk! Det behöver man inte. Jävlar. Jag vet att man lagar bäst mat och levererar bäst service när man är glad. Så att jag vill behålla glädjen här liksom. Fan, vilken fejsäges! När det gäller smaker och när det gäller val och råvaror så är jag rätt säker på min sak. Jag har jobbat med allt möjligt. Jag kan stå och rulla ballotiner och jag kan stå och trycka terriner också om det skulle behövas. Men i början på tävlingen så ska jag nog bara visa vilken mat jag kan laga. Och sen så växlar jag också.